Nästa, Abrahamsberg, Akalla, Alby, Alvik, Aspudden, Axelsberg, Bagarmossen, Bandhagen, Bergshamra, Blåsut, Björkhagen, Bredäng, Blackeberg, Brommaplan, Danderyds sjukhus, Duvbo, Enskede gård, Fittja, Farsta, Farsta strand, Fridhemsplan, Fruängen, Gärdet, Gamla stan, Gullmarsplan, Globen, Gubbängen, Hammarbyhöjden, Hallunda, Hallonbergen, Hägerstensåsen, Hagsätra, Hornstull, Hötorget, Högdalen, Hässelbygård, Hässelbystrand, Hökarängen, Julsta, Husby, Huvudsta, Islandstorget, Johannelund, Kristineberg, Kärrtorp, Karlaplan, Kungsträdgården, Kista, Liljeholmen, Mälarhöjden, Masmo, Mariatorget, Medborgarplatsen, Midsommarkransen, Mörby centrum, Näckrosen, Norsborg, Odenplan, Rissne, Rinkeby, Råcksta, Rågsved, Ropsten, Rådmansgatan, Rådhuset, Sankt Eriksplan, Skanstull, Sandsborg, Skärholmen, Skärmarbrink, Skogskyrkogården, Slussen, Sätra, Skarpnäck, Sockenplan, Solna centrum, Stora Mossen, Stureby, Stadion, Stadshagen, Sundbyberg centrum, Svedmyra, Torilsplan, Tallkrogen, Tekniska högskolan, T-centralen, Telefonplan, Tensta, Universitetet, Vällingby, Vårberg, Vårbygård, Västertorp, Västra skogen, Vreten, Zinkensdamm, Åkeshov, Ängbyplan, Örnsberg, Östermalmstorg. Slutstation. Avstigning för samtliga trafikanter.